Vad tycker du om att göra? Jag tycker om att baka. Jag tycker om att laga mat. Jag tycker om att städa. Jag tycker om att dammsuga. Jag tycker om att diska. Jag tycker om att läsa. Jag tycker om att titta på TV. Jag tycker om att spela fotboll. Jag tycker om att träna på gym. Jag tycker om att simma. Bra jobbat 1B. Det här är frågor som jag ställer på stencilen. Ni får gärna prata om det här hemma. Berätta för någon vad du tycker om att göra. Tack.